3111 eller 3110. Som ni ser här, vi har tabell här. Derivatantecken för funktionen y är lika med f av x visas i tabellen. För vilka x är funktionen avtagande? Som ni ser här. Här är avtagande. Här är växande och här är avtagande igen. Så det beror på, om du läser matte 3b så skulle det skriva så här. X är mindre eller lika med 2, är 0. Och X är större eller lika med 2. Läser du matte 3c, det skulle stå X är mindre än 0. Och X är större än 2. Därför att man har definierat i olika böcker då. Men samma problem, samma uppgift, olika svar på grund av definitionen. B. Är f' 2 positiv, negativ eller 0? Så f' 2. Om vi ska titta här nu då, f' 2 här är det. Och vi ser när x är 2 så ser vi att f' 2 är lika med 0. Det ska vara lika med 0. Så skriver den här man 0. C. F' negativ 2. Vi ska inte skriva någonting. Om man tittar här nu då, 0 är här. Så före där vi kan se att vi har negativ 2 där. Så har vi negativ. Så det måste vara mindre än 0. Har vi negativ. D. Vilket är x-värdet i maxpunkten? Så om vi följer den här sketchen då. Så vet vi att det här är maximi. Det här är minimi. Så har vi. Vilket x-värde x är lika med 2. Det är maximi.